Hej på er! Claes Backholm heter jag. Jag jobbar till vardags som universitetslärare i masskommunikation vid Åbo Akademi. Mitt söståk ska handla om journalistikens roll i kriser. Bland annat pratar jag då om journalisternas psykiska mående efter krisjobb och liknande saker och ting. Så kolla in det. Hej på er! Mitt tema idag är journalistikens roller i kriser. Och jag kommer att prata om det här på egentligen två olika sätt. Jag börjar med att fundera lite på den här, ska vi säga, klassiska frågan om hur då journalister jobbar i kriser och varför de överhuvudtaget ska vara där. Och sen så fortsätter jag med att fundera lite på journalisternas psykiska mående i kriser. Det är egentligen det som vi själva har forskat lite mera kring då. Så, vi sätter väl igång. Om vi börjar från början, så när jag brukar prata om det här med min forskning, så får jag ofta en sån här ganska klassisk fråga då av folk jag pratar med. Och den handlar om det här med varför ska journalister överhuvudtaget vara där? Vad har de att göra i olika krissituationer? Det är ju inte sådär så att journalister, till skillnad då från många andra yrkesgrupper, så det är ju där för att fixa krisen, om vi säger så. Det är ju där som poliser och andra som är där för att ta hand om drabbade, försöka få det här läget normaliserat och sånt. Så frågan är väl då, vad har journalister i kriser att göra? Mitt svar är väl egentligen det att journalister på sitt sätt också är där för att bidra till att fixa krisen. Finns ju olika nivåer av det där som man kan ta upp, men att den här mest grundläggande nivån är väl kanske den som vi ser på den här skärmen här också ett exempel på då. Det är alltså den här informationsrollen som journalister bidrar med i krissituationer. Alltså det att vi som inte är i själva krisen, vi har inte varit där på plats, så vi behöver också få reda på vad det är som har hänt, hur det här eventuellt då inverkar på oss och om vi på ett eller annat sätt då behöver agera på något vis utgående från den här krisen. Det här som vi ser på skärmen då här, så det är ett exempel då från Yles nyheter från den här Kuopio-attacken där i skolan då tidigare i höst. Journalister har både kanalerna och kunskapen för att få ut den här informationen. Kanalerna då på det sättet att man har etablerade kanaler som vi alla följer. Tidningar, radio, tv, nätet och så vidare bortåt. Kunskapen på det sättet att man har en kunskap till att snabbt paketera ganska mycket information på ett ganska effektivt sätt. Så att det når ut till oss så att vi får reda på vad som händer. Så att på så vis då den här informationsrollen som journalisterna har. Sen finns det ju många andra roller också som man kan ta upp. Jag tänkte ta en till som jag kan visa på här. Och det är väl kanske mer den här, ska vi kalla det någon form av att journalisterna bidrar till hur vi som kollektiv, vi till exempel på en regional eller nationell nivå då, sen efteråt minns, har ramat in den här krisen. Och kanske till och med hur, på så vis att journalisterna bidrar till hur vi återhämtar oss från den här krisen. Exempel som vi ser på skärmen här, så det är en tweet som en av de överlevande efter Utöja katastrofen eller attacken i Norge 2011 tweeta rätt snabbt efter att krisen då hade inträffat där. Den här överlevande, hon skrev alltså att när en man kan skapa så här mycket hat, tänk på hur mycket kärlek vi som ett kollektiv också kan skapa. Den här tweeten, så den fick stor spridning, den gick rakt in i hjärta på väldigt många människor och fick en stor spridning då snabbt efteråt via sociala medier, men också via massmedia, så att journalisterna var med och hjälpte till där och spred det här positiva budskapet vidare. Och det man menar i Norge är att det här då har hjälpt till med att Norge som kollektiv har återhämtat sig från den här krisen. Så det är en annan roll då som journalisterna kan tänkas ha, bidra med i krissituationer. Det vi vet är att
sisådär ungefär 80-100% av alla nyhetsjournalister i något skede av sin karriär kommer att jobba med en större eller en mindre kris av något slag. Ändra så att man är på plats och jobbar med den, eller också så kan det vara så här att man jobbar indirekt då med den här krisen då. På så vis att man gör intervjuer eller liknande saker och ting. Så att vi vet också det att när man jobbar med såna här kriser så kan det vara så att man också upplever sånt som kan vara tungt eller besvärligt på något vis för en att se, eller att man hör talas om sådana saker. Så jag tycker det här citatet här på skärmen då, som är taget av en journalist som jobbar med lastbilsattacken i Stockholm 2017 och som deltog i en studie vi hade då, att det citatet, fast nu det här är ett extremfall då, så säger det hela ganska bra. Att journalisten i sin roll kommer också ibland att vara den som måste springa mot krisen när alla andra springer därifrån. Det som vi har tittat på i våra studier är alltså då journalisternas psykiska mående och reaktioner efter att de har jobbat med en krissituation. Vi har sett på de två olika krissituationer då, de två skolskjutningarna i Finland, Jokela och Kauhajoki, sen terrorattacken i Utöja och lastbilsattacken i Stockholm då, som jag precis nämnde. Vi har sett kanske främst då på förekomsten av posttraumatisk stress. Och posttraumatisk stress, om man säger det så där i korthet, så går det ut på att man, om man har det här hela diagnosen, så har man problem långt efter krisen, månader eller år efteråt, med att man på ett återkommande sätt blir överrumplad av såna här minnesbilder från händelser som är så pass starka så att man upplever att man är i den här situationen på nytt, så att man återupplever den gång på nytt väldigt starkt, som om man skulle vara i krisen på nytt en gång. Så det här är förstås väldigt besvärligt och väldigt tungt för den som har det. Så det som vi har sett då på och som vi har kommit fram till i de här studierna är det att journalistyrket i sig, i och med att man jobbar i och med kriser, så kommer det att också föra med en förhöjd risk för att drabbas av just PTSD. Så det är alltså siffrorna där i mitten på den här skärmen som är våra siffror då. Och som ni ser så då har journalisterna då en högre förekomst av PTSD bland journalister än befolkningen så där generellt. Men ändå förstås en lägre förekomst än bland direkt drabbade efter de här kriserna, de siffror som vi har där. Så det är ju förstås ett sån här viktigt resultat att lyfta fram när det gäller journalister. Det vi också har sett på är det här som vi brukar kalla riskfaktorer. Alltså med andra ord, vad är det i just journalisternas jobb i yrket i fråga som kan göra att man är mera i riskzonen för att få just de här symptomen och kanske till och med hela diagnosen. Att vad är det där som kan göra det hela värre, så att säga. Vi har sett på flera riskfaktorer, men jag väljer att ta upp en av dem här, och då etiska dilemman. Etiska dilemman, så det brukar man prata om att det är någonting sånt som handlar om en inre konflikt hos en journalist. Där man å ena sidan då journalisten vet att man måste göra vissa saker och ting som hör till jobbet för att få jobbet gjort. Det kan vara då till exempel att göra en intervju med ett ögonvittne. Men att sen å andra sidan också så känner man kanske att det här med att göra den här intervjun, kommer det här nu då att göra saker och ting värre? Kommer det här att riva upp såren då, om vi kommer in på sådana teman under intervjun som är jobbiga för den här personen att prata om? Så det här då kan leda till en sån här inre konflikt hos journalisten. Och i våra studier har vi visat på det då att sådana här dilemman är relativt vanliga bland journalister som har jobbat med de här kriserna då. Och det verkar vara en kombination av det här med att man har upplevt dilemman och att man sen inte är nöjd efteråt med hur detta dilemma, hur man löst det hela. Det är där som problemet verkar ligga. Alltså det att om man känner efteråt att nej, det här blev inte helt bra, skuldkänslor och annat efteråt över hur det här blev. Så vi har visat, som de första egentligen i världen med större sampel, har vi visat på att en kombination av dilemman, skuld efteråt,
det leder också till starkare symptom på posttraumatisk stress i långa loppet hos journalister då. Så till sist vill jag bara säga då att i och med att det här är så pass centralt och viktigt det här med dilemman för journalister, så som ett litet råd till redaktioner och arbetsgivare så brukar vi lyfta fram det att tänk på det här i god tid före det kanske kommer en kris som just era journalister ska jobba med. Se till så att ni har överenskommelser och har uttalade riktlinjer för hur just ni på er redaktion jobbar med just kriser. Inte bara vanlig journalistik så där allmänt, för sånt finns nog riktlinjer om, utan just det här, en tillämpning på kriser och krissituationer. För ser man till att ha sånt på plats och ens arbetstagare vet om de här reglerna och riktlinjerna, så då förebygger man ju såna här etiska dilemman och också förhoppningsvis också förebygger då olika typer av psykiska problem som posttraumatisk stress och liknande. Det var allt jag hade tänkt säga idag. Tack för mig.